såg du direktören var tjafs steg i tå. Han gav sina bekanta den största grund och för det finns människor som lever i ständig misär. Om vi känner dig träffat så undrar vi bara ett sak. Vad är lycka för dig? Vad är lycka för dig nu? Tala om vad lycka betyder för dig. Vad är lycka för dig nu? Tala om vad lycka betyder för dig. För mig så handlar lycka